När kan jag ta och skicka till mormor? Och lilla valpen. Ja, jag ska ha dem här. Nu tar vi dem. Mm. Den är riktigt rolig faktiskt. Den där grodorna är så söta. Mm. Men ursäkta tjej, vad håller ni på med? Ska man göra så här? Tycker ni att det är riktigt och rätt det här?